Alltså de utmaningar vi har när vi bygger ut, det gäller att dra fram el. För till varje sån här station, kamera, så behöver man ha framdragen el. Och det tar tid. Och det har tagit längre tid än vad vi kunde räkna med. En ny fartkamera tar plats i vårt vägnät, men man ligger alltså långt efter med pinnarna i statistiken. Trafikverket har börjat utreda drift med till exempel batteri eller solenergi, men är tills vidare beroende av elnätsbolagens anslutningstider. Dagens drygt 1500 trafiksäkerhetskameror anses rädda upp till 25 liv per år i trafiken, och på Orust har de väntat sedan i februari på nya kameror. Det har väl gått lite trögt, de har ju fått upp pinnar där de ska sätta upp den här kameran på där, och det får väl ta den tiden det tar, men folk kör inte så galet när det är fartkameror. De kör lite saktare, och det är bra för varje liv som kan räddas.